Hallå! Idag tänkte jag ta med när jag är ute och kollar en liten sträcka på, vad heter det, på Skåneleden. Vi är på Bjärehalvön, Bjärö naturreservat. Norrebo hamn här till, upp till Hovshallar. Nej, med namn. Ja. Det är en bit av sträckan som egentligen går mellan Torekov och Hovshallar, men jag parkerade en liten bit utanför Torekov. Ja, vilken fantastisk dag. Det är nästan vindstilla. Igår hade vi snöstorm och det var 24 sekundmeter på kvällen. Idag är det nästan helt vindstilla. 0 grader. Lite snö ute. Ah, det här är ju underbart. Det är underbart. Så här vid havet. Höra vågorna. Ja, det är fantastiskt. Det är nog magiskt vackert här på sommaren också. Idag var ju en fantastisk dag här. Det är lätt att hitta här på Skåneleden också. Men på trädet var det en markering där. Bara typ 50 meter bort där är en till. Orangea prickar letar man efter här. Det är väldigt enkelt. Det är som jag brukar säga. Det är nästan omöjligt att gå vilse här. Men det är klart, allt går ju. Jag vet inte om det hörs i mikrofonen i kameran, men när man står så här och så hör man vågorna. Då låter det nästan som att man står vid en järnväg och ett tåg åker förbi. Det är nog ekot härifrån den här sluttningen som gör att det blir så starkt ljud. Fantastiskt fenomen. Thank you.
Det här var ju ett fantastiskt fint vindskydd. Tänkte jag att jag skulle ta fram stekpannan här och stekt en köttbit. Det är som vanligt. Man glömmer ju alltid någonting. Jag har ju glömt stekpannan. Så jag får försöka steka köttbiten i kastrullen istället. Det ska gå bra där. Jag tror det funkar. Då har vi lite olivolja. Man får steka den i två omgångar. Köpte en liten entrecôte. Och det låter gott det här. Lite salt och peppar. Det här är allt som behövs. Och så fuskade jag till det och köpte ett vitlökssmör också. Lite mer svartpeppar. Jag har ju på lite kaffevatten också. Ja, det är gött. Så. Oj, oj, oj. Mm. Fantastiskt gott. Ja, det behöver inte vara så komplicerat. En köttbit och lite smör. Mm. Så. Koka kaffet. Skönt det var att sitta här i solen här. En riktig kanonplats här. Ställer vi kaffet där medan vi äter färdigt. Jag får säga att det var väldigt gott med en köttbit här.
väldigt vackra promenadområden här. Här på Skåneleden kan man ju campa i de här. Det är många som sover i de här vindskydden. Jag föredrar ju ligga i tält, tror jag. Så när jag har kommit tillbaka hit i vår kanske, så finns det ju här, det finns fina ytor att slå upp tälten på och sånt. Och det brukar finnas ved vid alla de här vindskydden. Och så att en del andra youtuber varit här på Skåneleden. Det är verkligen, verkligen fint. Verkligen bra led. Alltså de underhåller den och håller ordning på den. Som jag sa förut, det är lätt att hitta. Och hit kommer jag definitivt komma någon mer gång. Så där, då var det här lilla miniäventyret slut. Nu är jag på väg tillbaka till bilen här. Ah, det är i alla fall fantastiskt att vara så här vid havet och naturreservat. Och det var allt för den här gången. Hoppas ni gillade det ni såg. Då sätter ni en tumme upp. Och om ni inte prenumererar, så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så syns vi snart igen i ett nytt avsnitt. Ha det bra så länge. Hej hej.